Ja, välkomna tillbaka. Vi ska prata om EU och inte minst därför att det stundar ett EU-val. Där vi hoppas att många går och röstar för det är viktiga frågor som står på spel. Och då har jag bjudit in till min valbar, om jag börjar med Hans Dahlgren, EU-minister, socialdemokrat. Gulan Avci, var det rätt uttalat? Ja. Som är liberal riksdagsledamot. Och Henrik Winge som är sverigedemokrat, riksdagsledamot också. Det är bara du som har varit här tidigare, Glenn, men du kan väl börja visa de andra hur man gör. Mm. För jag tänkte börja med den här berömda skalan som vi har, höger-vänsterskala, där du ska förhålla ditt parti till de andra partierna. Mm. Ja, kartan har ju ritats om en del. Mm. Skulle nästan sätta ekonomiskt, politiskt, då kommer de nära oss med, nu när de får driva igenom vår politik. SD sätter vi där. Aha, SD är uppe på vänsterkanten. Ja, okay. Men de är lite, det är osäkert när det kommer till vissa frågor. Ditt eget parti, Liberalerna, sitter tätt ihop. Där skulle jag... så tätt ihop. Nej, där skulle jag sätta oss. Ja, Centern ligger närmare. Ja. Och Miljöpartiet här. Ja, men Socialdemokraterna hamnar ju här just för att de driver igenom en väldigt tydlig högerekonomisk politik. Mm. Okej. Okay. Så tyckte du att det skulle se ut. Det mest överraskande var nästan Sverigedemokraterna. Men du får gå och sätta, får vi se vad... jag låter nästan dig då, Henrik Winge, gå och göra samma sak. Ja, tack. För det är ju en höger-vänsterskala som vi har använt oss av, den traditionella. Så var lägger du? Du kan väl kanske börja med ditt eget parti? Precis. Ja, nej, men det var, nej, men det ska du nog inte göra. Men däremot så tycker jag att det är väl intressant kanske att precis att den här regeringskonstellationen och regeringsunderlaget hänger ihop. Men jag skulle nog betrakta dem som något mer åt detta håll. Alltså. Vänsterpartiet kan nog hänga kvar där de är. Mm. Så skulle jag nog placera, om man ska ha lite outtalat galtan så där, så kanske man skulle göra någon sån här variant då. Så ungefär skulle jag nog sätta dem. De ligger ihop där. Ja, de sitter ganska tätt till vänster och mitten. Och det kommer förmodligen att dra mer åt det här hållet skulle jag tro. Annars blir jag här. Okay. Och sen så skulle jag nog placera oss i det här mer konservativa blocket lite grann snett till höger, men ganska nära mitten, alltså här någonstans. Sen är frågan om det är vilka som ska ligga mest till höger här. Men då skulle jag nog kanske lägga dem lite grann. Där kanske jag skulle sätta. Alltså mot mitten, ett konservativt block har du ändå lagt. Ja, något sånt. Möjligt att det skulle spreta lite mer där. Okay. Men ungefär så här skulle jag säga. Intressant gruppering. Att det är ett block, det har ju din partiledare talat mycket om också. Att han vill ha ett konservativt block där. Men jag tyckte det var långt åt mitten mot vad jag sett förut. Men det är väl din... Ja, och det är tanken. Det är vårt jobb att driva det blocket mot mitten. Mot så att mitten. Vi ska få ett socialt perspektiv också på det konservativa blocket. Då får vi se. Vill du låta det ligga, Hans? Nej, inte riktigt. Alltså det här, det är ju riktigt att det här är ju ett... En grupp som har, lite mer bara det är en grupp som har till exempel genom beslutet i slutet av förra året fått igenom en budget tillsammans med kristdemokrater och moderater. Men jag tycker nog ändå att de hör hemma mera längst är de bort, ett, längst ser ut, du dem som ett block? Parti. De har ju tillsammans sett till, tillbaka om den budget som togs i höstas. Men de här står ju för en del andra saker som inte har riktigt samma respons här. Tycker jag. Man kan höra. Sen är det, hur pass beroende man vill vara av det där partiet. Det är ju det är upp till dem förstås. Socialdemokraterna driver inte på för en högre ekonomisk politik. Vill jag nog säga. Driver igenom. Vi driver inte igenom heller kanske så. Men vi har gjort en kompromiss. Och det är viktigt att man vårdar den kompromissen. Och de här fyra partierna har gjort en kompromiss om hur Sverige ska kunna regeras utan inflytande från Sverigedemokraterna under de kommande 3-4 åren. Och det tycker jag är viktigt. Ja, ska man sen lägga de här lite bredvid varandra så blir det kanske något sånt här. Och sen får Vänsterpartiet ligga för er alla tre ungefär där de ligger. Ja. Kan det vara sånt? Ja, tack så mycket. Det är intressant att se för att det här är ju väldigt tydligt i den nya konstellationen nu att vi har en regering som samarbetar kring den här
nya överenskommelsen och ligger i mitten där. Mm. Och att du ska driva nu, eller ditt parti, de andra mot mitten, det blir också intressant. Vilka ska ligga på högersidan? Ja, vi kommer nog att ligga strax till höger om mitten i den konstellationen. Men det är klart att Sverigedemokraterna är ju det parti som mest har en, man ser, ett socialt samvete, en social agenda. Så att säga, där vi pratar mycket om arbetsrätt och arbetsmiljö och sådana frågor. Vi vill stärka A-kassan och så. Så att vi kommer att försöka driva den konstellationen mot mitten och i sådana frågor. Mm. Medan det kommer förmodligen ligga till höger i värderingsfrågor, frågor om lag och rätt och invandring och sådär. Mm. Hörrni, vi ska nog titta på det som snart ska ske, nämligen att så många som möjligt, hoppas vi, för det är det man ska utnyttja i en demokrati, den möjligheten, ska gå till val i EU-valet handlar om då. Och vilka är de absolut viktigaste frågorna? Var med och titta. En av frågorna som alla regeringar nu brottas med, det är vad man ska göra med IS-anhängare som många av dem vill tillbaka till sina respektive hemländer. Ja, vi ska prata om EU och jag har bjudit in Henrik Winge, sverigedemokratisk riksdagsledamot, vad svårt att säga. Gulan Avci som är liberal riksdagsledamot och Hans Dahlgren, EU-minister socialdemokrat. Jag bara er lägga ert eget parti i förhållande till de andra, hur det ser ut i Sverige eller hur ni tycker att det ser ut i Sverige. Om vi hade tittat på EU-skeptiska eller EU-positiva partier, då hade Liberalerna hamnat väldigt, om vi kallar det här positiva, långt ut hit. Precis. Och ni hade legat långt ut åt andra hållet. Ja, det stämmer. Mm. Socialdemokraterna någonstans i mitten, dragning åt... Ja, vi är också EU-positiva, men vi tycker att det är viktigt att man också håller igen på EUs utgifter, till exempel för den här gammalmodiga jordbrukspolitiken och också de här strukturfonderna har fått mycket pengar som... Vi skulle satsa på moderna saker istället. Mm. Klimatet måste vi verkligen hjälpas åt för att förhindra klimatförstöringen. Och vi måste satsa mer på att skapa jobb i Europa. Mm. Och vi måste skaffa lite bättre säkerhetssamarbete också. Ska vi gå in lite mer på olika områden? Men jag tänkte börja med dig, Henrik Winge. För som sverigedemokrat, jag vet att Jim Åkesson sa, en av anledningarna till att han blev sverigedemokrat var för att man var väldigt EU-fientlig i partiet. Och nu har ni tonat ner det där. Ja, alltså man kan väl säga så här att det finns många fördelar med att ha ett internationellt samarbete inom Europa. Alltså vi kan samverka till exempel när det gäller att bekämpa terrorism. Vi kan samverka när det gäller vår gemensamma miljö, alltså Östersjön och andra delar, och även klimatfrågan som ju är global. Vi kan samverka förstås på området kring handel och sådär, för det gynnar ju oss med att kunna exportera och sådär. Så det finns många fördelar med EU. Men har ni upptäckt det nu då? Nej, men det man kan se nu, det är, alltså, om jag får fullföra så många, så är det så att det finns många fördelar med det, och det har vi ju alltid sett. Men det är också så att det finns många nackdelar med EU-projektet. Alltså, till exempel den här ökade överstatligheten, där man på olika sätt försöker ta över beslutanderätt från folkvalda politiker i Sverige och flytta det till Bryssel. Beskattningsrätt till exempel som man vill ha nu över på vissa delar och så. Det är också så att det är en enorm kostnad. Vi betalar enorma summor till EU. Vi har den sämsta dealen av alla länder i hela Europa. Vi betalar mest av alla till EU. Så det här är dåligt. Men det vi kan se nu, hittills har det inte sett ut som att det här ska kunna gå att reformera. Utan det har sett ut som att EU är på väg åt det här dåliga hållet och vi kommer inte kunna lösa det. Men nu har vinden vänt och det ser ut som att i det här EU-valet så kan det gå så pass bra för Sverigedemokraterna och för andra partier som ser det som vi. Alltså att vi måste minska EUs utgifter och vi måste rulla tillbaka den här överstatligheten och ta tillbaka mer makt till folk och folkvalda politiker. Så vi kommer kunna kanske, hoppas vi, reformera EU. Och det är det vi vill sikta på. Men går inte det? Om EU fortsätter på den här överstatliga utvecklingen och fortsätter att försöka ta över makt från folkvalda politiker, fortsätter att öka utgifterna så att det blir väldigt mycket dyrare, då tycker vi fortfarande att man bör lämna. Gulan, kan du säga hur ni ser på det här? För att ni är de mest EU-vänliga av alla partier och har varit väldigt länge. Den här överstatligheten, det finns ju... Man kan väl säga att det är historiska siffror nu om man tittar på opinionsmätningar, att väldigt många svenskar är väldigt positiva. Så har det inte alltid varit till EU. Nej. Men den här diskussionen kommer ju alltid upp. Ja, och det stämmer mycket riktigt att det finns en stark opinion idag för att Sverige ska vara en del av den europeiska unionen. Och det stämmer också att vi liberaler alltid, i både ur och skur, både när det har blåst hårda vindar mot EU-samarbetet, så har vi alltid stått upp för vad EU har betytt för Sverige. Men om du möter kritiken otroligt, som ja, finns. Men alltså det handlar om ett fördjupat samarbete. Vi måste ju inse att vi kan inte själva lösa
många stora problem och utmaningar som vi står inför. Ta klimatfrågan, den måste lösas inom ett EU-samarbete. Och då har vi varit väldigt tydliga också med att vi ser inte bara de små förändringar som måste ske för att stärka klimatet. Då behöver vi också ha till exempel en europeisk koldioxidskatt. Och de här två herrarna säger ju nej till det. Vi inser också att ska vi kunna bekämpa internationell brottslighet, ska vi kunna bekämpa terrorismen, så måste vi också ha ett bredare EU-samarbete. Och då kommer det att kosta. Så att för oss handlar ju Europatanken både om att stärka freden och värna och skydda de grundvalar som EU en gång byggdes på. Men också om att rent konkurrensmässigt och ekonomiskt så gynnar ju EU oss. Både vad gäller handel, internationella investeringar, företag som kan etablera sig. Men också att många svenska företag kan ta nytta av det här EU-samarbetet. Vi ska låta Hans Dahlgren komma in då som EU-minister. Vad skulle du säga skiljer Socialdemokraterna från till exempel Liberalerna? Som ju, för ni är ju båda EU-positiva. Ja, vi är positiva till EU. EU betyder väldigt mycket för oss i Sverige och för medborgarna över hela Europa. Och kommer att göra så framöver också. Men vi tycker att det finns gränser förstås. Det är inte sant som Henrik säger här, att vi har en riktning mot ökad överstatlighet, till exempel på skatteområdet. Vi tycker inte att det är rätt att man ska sitta i Bryssel och bestämma vilka skatter som ska gälla i Sverige. Utan det är som Gunnar Sträng sa en gång i tiden, det svenska folkets urgamla rätt att sig själv beskatta. Det gäller faktiskt fortfarande. Men vi ska samarbeta mera. Och vi har bättre möjligheter att samarbeta nu när vi har mera resurser till det. Vi behöver inte öka EUs budget, vi har ändå mer pengar att röra oss med. Vad skulle du säga då? För om det finns kritik mot EU-projektet så brukar det handla om just såna här saker. Att till exempel vissa länder får enorma jordbruksbidrag. Mm. Att pengarna går till andra saker än vad kanske svenskar hade velat. Ja, den kritiken delar vi. Det är en omodern, gammaldags jordbrukspolitik som EU för idag. Och den behöver vi minska på. Däremot kan vi fortsätta med det här med landsbygdsstöd så vi får en bra miljörörelse också i den här delen. Nej, det finns modernare saker. Forskning och utveckling till exempel. Det är europeiska projekt som kan skapa jobb i hela Europa och som kan ge bättre tillväxt i vår, och bättre välstånd i vår världsdel. Och det är sånt som vi borde göra framöver. Det ser ut som att det kan bli ett val där man delar där högerpopulistiska partier som man redan nu ser starkt gå framåt och så ser det liberala, EU-vänliga politiker på andra sidan. Håller ni med om den bilden att det kan vara... Ja, men vi ser en väldigt stor polarisering även i den svenska EU-debatten. Mm. Där EU-motståndarna nu i en förtäckt retorik försöker visa på att man inte är så negativ mot EU-samarbetet för att svenska folket, stödet för EU har ökat bland svenska folket. Och för oss liberaler handlar också det här valet väldigt mycket om att försvara de värderingar som EU vilar på. Att försvara den här gemenskapen, den här freden som har funnits sedan EU kom till. Men också försvara att svenska folket har faktiskt kunnat få det mycket bättre. Både här hemma i Sverige, att vi har ökat rörlighet, den fria rörligheten. Man kan ta sig över gränser idag, man kan studera ett annat EU-land. Men vad beror det på att högernationalistiska partier har sådana framgångar? Vad skulle du själv säga? Ja, jag tror att det är så här att väldigt många människor ser att det finns fördelar med, som sagt, samarbetet i Europa. Man ser fördelarna med samarbete till exempel mot terrorism, för miljö och sådana saker. Så att man vill ha någon typ av samarbete. Men att hjälpas åt i de frågorna, det betyder ju inte nödvändigtvis att man ska flytta över bestämmanderätten, till exempel över beskattning som ju EU visst nu vill. De vill ju ta över och kunna införa den här koldioxidskatten till exempel. Man vill ju ta över beskattningsrätt från de nationella parlamenten och flytta det till Bryssel. Och det tror jag att folk reagerar negativt mot. Jag tror också att folk reagerar väldigt negativt mot att när man till exempel tittar på den här höjda EU-avgiften som annonseras, att vi ska betala 15 miljarder mer. Förstår man att 15 miljarder om året, det är lika mycket som vi betalar för hela vårt garantipensionssystem. Och då har vi alltså pensionärer i Sverige som inte har råd att äta sig mätta. Vi har pensionärer i Sverige som inte har råd att hämta ut sin medicin på apoteket. Det där är ett exempel från när Sverigedemokraterna förenklar debatten. Det handlar ju om prioriteringar. Ska vi betala 15 miljarder till det EU? Eller ska vi använda de 15 miljarderna för att förbättra garantipensionerna? Eller korta sjukvårdsköerna? Vi ska naturligtvis inte behöva betala 15 miljarder mer till EU. Det här är ett förslag som kommissionen har lagt, som vi har protesterat mot, som många andra länder protesterar mot, att den här nivån är alldeles för hög. Dessutom vår andel är orimligt stor och vi ska verkligen kämpa så gott vi kan för att hejda det här.
Men du var inne på en annan fråga som är väldigt viktig i det här valet, och det är framväxten av nationalistiska högerextrema partier runt om i Europa, där de på flera ställen också har fått makten. De sitter i regeringsställning. Och de, det är en utveckling här där till och med de här grundläggande principerna som du talar om, rättsstatens principer, att vi har oberoende åklagare, oberoende domare som får döma efter eget tycke och inte liksom få instruktioner från regeringen. Det ifrågasätts i land efter land. Och det är inte ska vi ta Ungern då som ett exempel där som ju har många gånger fått kritik från EU för att de har frångått demokratiska principer. Där sitter premiärminister Viktor Orbán, och det är ju ett land som inte följer den där demokratiska traditionen, menar EU-parlamentet. Vad gör man åt de länderna? Ja, man måste ju vara väldigt, dels måste man vara tydlig mot den här typen av länder som bryter mot rättsstatens principer. Men det som oroar mig, det är ju också att det finns svenska politiker, inte minst en av era parlamentariker i Europaparlamentet, som ser Viktor Orbán som en förebild. Och med en premiärminister som både vill inskränka den fria medien, som vill minska domstolarnas rätt att vara oberoende. Är det en förebild att vilja applicera i den svenska rättsstaten? Jag blir väldigt bekymrad över det, måste jag säga. Vad säger du, Henrik Winge? Stödjer du den här linjen att man ser Viktor Orbán som en förebild? Nej, alltså det jag tycker det blir avstånd mot den jag tycker så här, att det blir väldigt mycket retorik kring det här. Alltså, det är så här att både Socialdemokraterna och Liberalerna vill ju att vi ska ta ett ganska stort antal miljarder, runt ungefär 40 miljarder skattekronor, och ge det till Ungern varje år i något slags stöd. Vi säger ju nej till det. Vi tycker att varken Polen eller Ungern ska få en enda skattekrona från Sverige. Och det har inte att göra med att vi tycker illa om varken Polen eller Ungern, eller för den delen Frankrike eller Rumänien eller de andra länderna. Utan vi tycker att svenska skattemedel ska användas i Sverige. Men när Liberalerna och Socialdemokraterna sitter och säger såna här saker om Polen och Ungern, då ska man också ha i beaktande att de vill alltså skänka miljardbelopp varje år. Nej, men det är det ju inte. Det är strukturfonder och jordbruksstöd som man vill skänka till Ungern. Även vi då som är det mest uttalade Europavälja partier tycker också att jordbrukssubventionerna ska avskaffas. Och likväl så fortsätter år. Men låt mig då säga att angående, vi vill också att det ska införa sanktioner både gentemot Polen och Ungern också när det kommer till migrationspolitiken. Därför att de tar inte ett gemensamt solidariskt ansvar för flyktingar som kommer till Europa. Och det bör också vara föremål för sanktioner. Alltså, det här är ju en väldigt allvarlig situation som vi har i Europa. Jag var i Budapest i fredags och talade med företrädare för den ungerska regeringen om det här. Och vi har ett sätt framåt här. Vi menar ju att de länder som inte fullt ut respekterar rättsstatens principer, de ska inte heller få ta emot lika mycket bidrag från EU:s strukturfonder som de annars skulle få. Det är ett konkret förslag som jag talade om i Budapest i fredags, och som vi driver i förhandlingarna om EU:s budget, och som kan ge verkan. Är det riktigt det som man att man ska följa rättsprinciper, annars så får man inte... Ja, vi tycker inte att de ska få bidrag överhuvudtaget. Mm. Vi tycker att de svenska skattepengarna ska användas i Sverige, men inte i Ungern eller Polen. Vad har du för syn på Ungerns? Jag tror så här att om man ska dela upp det, så den ena frågan handlar ju om migrationen, alltså hur man hanterade migrationsflyktingkrisen. Och där har det visat sig att Ungern och Polen var ju de länder som lyckades bäst där. Alltså de har ju inte fått de problem som Sverige har fått, varken när det gäller ekonomiska problem eller kriminalitet och annat, som vi har fått på grund av den här stora invandringen som vi har haft. Men de tog ju inte emot några flyktingar. Nej, men precis. De valde ju att hantera det på det sättet. Att de sa att det här... Var det ett bra sätt att inte ta emot flyktingar? Ja, de måste ju ändå anses vara de länderna som har klarat sig bäst ur flyktingkrisen i Europa. Betydligt bättre än vad Tyskland och Sverige gjorde. Och det här har naturligtvis gjort då att andra, de som är politiska motståndare till det här, som vill ha en stor invandring, som Liberalerna och Socialdemokraterna, de blir ju då väldigt kritiska gentemot det. Och man vill ju inte gärna att man ska lyfta det här perspektivet, att Ungern och Polen faktiskt klarade sig väldigt bra i flyktingkrisen. Då vill man hellre prata om det svenska samhället. Sverige ställde upp, fick en stor ansträngning hösten 2015. Mycket stort antal, orättvist antal som kom till Sverige. Svenska kommuner, svenska politiker, svenska medborgare som hjälptes åt, lärare, sjuksköterskor, läkare som ställde upp och klarade den här krisen. Nu måste vi ha ett gemensamt ansvar. Nu måste andra länder också ta ansvaret för det här. Det är helt klart. Men att svartmåla det svenska samhället på det sätt som vi gör här, det är inte korrekt. Vad är det för sanktioner då som gäller om man inte följer de här typen av uppmaningar och regler?
Ja, det är precis som jag sa, alltså ekonomiska sanktioner. Mm. Att de länder som inte lever upp till rättsstatens principer, men också de som inte lever upp till fattade beslut om gemensamma tag i flyktingpolitiken, att de heller inte ska få ta emot bidrag på samma sätt. Men de kan fortfarande vara medlemmar. Medlemmar kan de få, men vi har en diskussion nu om man kan till och med i slutändan ta ifrån dem rösträtten, om det går riktigt illa. Då finns det en sån möjlighet också i EU-staden. Mm. Och det här är väl väldigt tydligt två olika... Men nu har vi ägnat 10 minuter här att prata om. Det är ändå så också att Hans Dahlgrens regering har ju själv också insett att det var inte bra att vi hade så stor invandring. Så nu har man ju valt att minska den själv och gå i den riktningen som Ungern och Polen hade. Alltså att mindre invandring. Fast så alla är ju överens om att... Men Henrik Winge och Sverigedemokraterna, de vill ju stänga ner gränserna totalt. Och det är helt oacceptabelt. Sverige ska fortsätta ta ett ansvar för migrationspolitiken. Men den kan vi inte ensamma axla. Utan det här måste vara ett gemensamt ansvar inom EU. Sen tycker jag att Socialdemokraterna har anledning att vara självkritiska. Det var de som styrde Sverige när vi fick 163 000 asylsökande, och det var en ohållbar situation. Och det är därför som vi liberaler säger att det här måste vara ett gemensamt EU-ansvar. Nu har vi ägnat 10 minuter åt att prata allt det dåliga. Kan vi inte också prata lite om allt det bra som Sverige får faktiskt av att vara en del av den europeiska unionen? Gör det, varsågod. Ja, förutom det här, hela den här tanken med att Europa och de länder som är med i EU inte kriga med varandra, att det här är ett fredsprojekt som vi måste värna om. Det andra handlar också om den ekonomiska tillväxten, den inre marknaden, hur viktig den är för Sverige, svenska investeringar, men också för våra företags möjlighet att kunna till exempel etablera sig i andra delar av Europa. Jätteviktigt att våra unga idag ska kunna resa till andra länder, studera, jobba eller flytta till ett annat EU-land. Alltså allt detta som EU ger tillbaka till Sverige är otroligt viktigt. Och vi vill inte heller betala en massa pengar. Men vi måste göra det, och vi måste tänka på vad vi får tillbaka av de här pengarna. Den viktigaste EU-frågan, vilken skulle du säga? För ni är ganska överens om att klimatet är ett viktigt EU-projekt. Det säger även du. Vad säger du, Hans Dahlgren, som är den viktigaste EU-frågan? Vi måste också skapa mera jobb i Europa. Vi måste värna den europeiska ekonomin. Vi har nu en ekonomisk situation globalt där vi har USA och Kina och flera andra asiatiska länder som gör att Europa måste bli mer framgångsrikt när det gäller att konkurrera. Och där är det sådana här saker som att dels inre marknaden måste bli ännu bättre. Vi måste få in tjänstesektorn på ett annat sätt. Vi måste ta hand om digitaliseringen och samarbeta bättre där. Mycket mer på forskning och utveckling så att våra företag också blir konkurrenskraftiga med de amerikanska och de kinesiska i framtiden. Mm. Jobben, det är nummer ett. Jobben är nummer ett. Vad säger du? Jag säger att den viktigaste EU-frågan är att minska EUs budget. Så att vi kan använda skattepengarna i Sverige till att stärka pensionerna. Se till att svenska pensionärer kan hämta ut sina mediciner. Och men äta om du ska mätta. Säga EU, en EU-fråga. Och även se till att vi kan minska sjukvårdsköerna. Ja, det är en EU-fråga, därför att det måste skötas på EU-nivå. Och det är också ett medskick till Hans Dahlgren och hans regering att man bör sätta sig ner och förhandla med Bryssel. Man bör säga till Bryssel att det kan inte vara så att vi år efter år ska vara det land som betalar mest. Det måste vara så att någon gång kan vi också få en lite bättre deal. Okay. Och där bör man ställa högre krav på Bryssel, och det tycker jag att regeringen faktiskt också bör göra. Nu kort, vilken är den viktigaste EU-frågan? Är det fredsprojektet som du har kommit tillbaka till flera gånger? Att gemensamt tillsammans lösa klimatproblemen, att vi gemensamt löser terrorismen och internationell brottslighet, och att vi också tar ett solidariskt ansvar för den framtida migrationspolitiken. Det är ohållbart att Ungern och Polen inte tar emot en enda flykting och Sverige tar ett stort ansvar. Här måste balansen bli betydligt bättre. Mm. Och där håller väl Socialdemokraterna med att det måste bli, det hör man ju statsministern prata om, att det måste vara ett solidariskt ansvar. Absolut. Mm. Det har vi sagt. Vi tog ett ansvar i hösten 2015, men vi tar också ett ansvar nu när vi driver den här linjen att vi måste ha ett gemensamt ansvarstagande. Mm. Hur tror ni det kommer gå då? Det kommer gå bra. Vi kommer gå starkt framåt. Mm. Och vilka är vi då? Tänker Sverigedemokraterna alltså. Ja, Sverigedemokraterna och det block som vi har... Ja visst, alltså, över hela Europa så ser vi ju att partier som har den här inställningen att EU bör vi bör fortsätta med samarbetet, men vi bör minska överstatligheten och minska kostnaderna. Det är en framgångslinje. Och vi vill ju fördjupa samarbetet. Idag sitter Sverige på åskådarläktaren när det gäller många organ inom EU. Ett sånt exempel är till exempel att vi står utanför eurozonen. En annan sak är att vi vill ingå i den gemensamma europeiska bankunionen. Bara för att ta några exempel. Hur kommer det gå? Det kommer att gå bra, för de här värderingsfrågorna står i centrum. Och vi har sett nu att i land efter land så har man också tagit upp frågan. Varit i Spanien, där det är uppenbart att det inte kommer att lyckas för de här högerextremisterna som tog sig in i parlamentet att få makt i regeringen. Vi får se hur det går i valet, och det kommer att bli ett spännande val. Och vi kommer följa det här framöver också.